till Eagles Nest. Mår ni bra? Är det helt säkert? Mitt namn är Johan Randomir. Jag jobbar vanligtvis på Sveriges Television och det är en stor ära att vara här bland er basketfans. Ni är en stor basketfamilj. Ni har haft en fantastisk tredje, fjärde platsmatch där. Vilka var det som vann tredje priset? Thank you.
Sen hans